Shutfu shugi, matetfu bi sevuks, o matetfu a shutreo shugi. Løse kohunen på to ulike sett, med løsningsformel og med null produktmetoden. Ok? Det skal vi titta. Skal vi titta først med A-ene da? Skal vi titta med løsningsformel. Så x opphøyd til 2 minus 12x er like med 0. Da er det redan 1x opphøyd til 2, så har vi bare p som er like med negativ 12. Q er 0, så q er 0. Det finnes inget q. Når vi er klart med den, så skriver vi her. X er like med negativ p er negativ 12. Dividerat med 2 plus minus ruten ur negativ pi, negativ 12. Okej, negativ 12. Dividerat med 2 upphöjt till 2 minus 0. Så har vi 6 plus minus. Då har vi negativ 6. Negativ 6 upphöjt till 2 är det 36. Ruten ur 36. Så har vi x är lika med 6 plus minus 6. Så x sub 1 är lika med 6 plus 6 är 12. X sub 2 är 6 minus 6 är 0. Och nollproduktsmetoden betyder, jag har A fortfarande, nollproduktsmetoden då, metod 2. Om ni har q som är 0, eller c som är 0, det bara är bryta ut den, bryta ut x, eller gemensamma faktor då, så har vi x där som är kvar, därför att x gånger x är x upphöjt till 2, minus 12 som är kvar där, är lika med 0. Och sen skiljer vi på något sätt. Så x av 1 är lika med 0. Det räcker det med det redan. Som vi har gått igenom innan. Så x minus 12 är lika med 0. Plus 12 där. Plus 12 där. Så har vi x av 2 är lika med 12. Så har vi x av 1 och x av 2 är exakt samma. Det är bara benämningen. Men rötterna är exakt samma. 0 och 12. Ska vi se om vi kan göra det också med b. Okej, ska jag ta B nu då? B. Vi ska göra först med nollproduktsmetoden. Så har vi 2x upphöjt till 2 plus 6x är lika med 0. Så har vi 2x som är gemensam. Därför att vi har 2x i 2x upphöjt till 2 och vi har 2x i 6x. Så den som är kvar, den här betyder 2 gånger x, den här betyder 2x gånger 3. Så har vi den och den som är gemensam. Så här x plus 3 är kvar där. Sen skiljer vi dem. 2x är lika med 0. Det vill säga om man dividerar det med 2 så har vi fortfarande x är lika med 0. Den andra, vi har x plus 3 är lika med 0. Och då skiljer vi den. Och då tar vi minus 3 där. Minus 3 där. Så här x av 2 är lika med negativ 3. Om man gör med pq-formel då, så har vi b igen fortfarande. 2x upphöjt till 2 plus 6x är lika med 0. Om vi vill använda pq-formel så vi måste se till att x upphöjt till 2 har bara 1 som är konstant där. Konstant koefficient. Så har vi, då måste vi dividera allt med 2, så har vi x upphöjt till 2 plus 3x är lika med 0. När vi är klart med den så har vi p är lika med 3 och så q är 0. Och då använder vi x är lika med negativ 3 dividerat med 2 plus minus ruten ur p dividerat med 2. Nej, 3 dividerat med 2. Jag måste sudda lite där. 3. Lite till. Så. Okej. 3 där.
upphöjt till 2 minus 0. Så har vi negativ 3 halv plus minus. De tar varandra egentligen där, så vi har 3 halv också. Så, x sub 1 är lika med negativ 3 halv plus 3 halv, det är 0. Och x sub 2, vi har negativ 3 halv minus 3 halv, det är negativ 6 halv, så vi har negativ 3 som vi har fått där med nollproduktsmetoden.